välkomna till lite fin fredagsunderhållning här från Luleå. Vainikka. Vainikka med en lång sväng här, så skicklig, så lurig med pucken. Och vad är den här pucken någonstans där i mål? Det är 1-0 Luleå! Lite svår väg ordnar till slut upp sig för Frölunda. Här då Johansson, kan hon skjuta? Hon viker in här och gör 2-0! Togubo som inte fick ordning på puckbehandlingen, och då är istället Luleå här med läge i boxplay och möjlighet att göra 3-0. Och så blir det också pucken i mål! Från Frölunda målvakten Nordin genom mittzon här. Ska Luleå gå upp till 4-0 också? Vad är pucken? Den ligger där och den är i mål! Nordin i mål! Inte behöver chansa framåt på något sätt. Skottet utifrån här och Nipi har koll, tänkte jag säga, men till slut har hon ju inte det. Luleå har övertaget i den här matchen, inget snack. Hirikoski här. Ah, bra spelat. Ah, vilken fin passning! Ah, det är så bra spelat. Nandora. Ah, titta på den dragningen. Johansson får med sig pucken på ett skickligt sätt. Skottet utifrån. Här är en styrning och 7-0! Och det blir stor seger inför stor publik ifrån för Luleå denna fredagkväll. Man vinner med 7-0 mot Frölunda, och man gör det inför över 4 000.